då. Är första frågan, är du redo? Och så ska man svara ja eller nej. Nej, utan då blir ju det första det blir inledningen. Är det hur? Ja, just det, jag skulle ju springa till dig. Nu står ju inte jag vid dig. Hej på er. Jag är här med bä. Det är jag. Det är du. Jag som är bä. Jag vet inte varför du blev nej, så. Nej, det var en annan häst här. Det var en lipisaner. Det var länge sedan jag såg henne spela. Jaså? Ja, det känns så. Det var som att han. Nej, jag vet nej, men inte. Det känns som att det var länge sedan jag såg henne rida runt på henne. Hon hade jättefin outfit och allting. Hon står här nere. Mycket prickig. Vänta, vänta, var du där nere? Var är du? Jag är vid polebending-tävlingen där vi skulle mötas. Ja, jag tänkte, men det är inte nere. Det är ju mitt jo, på. Nej, men jag sprang ju uppifrån. Jag sprang ju från förrgår. Då är jag ju i sluttningen. Nerifrån. Aha, du tänker så. Mm. Ah! Staket. Jag hoppas verkligen att ljudet är toller. Men för i fasen. Acceptabelt. Ja, precis. För att det, risken är att det är jättehögt. Men då får folk sänka. Okej, första det här nu då. Då ska vi se. Skulle ni hellre äta hundmat eller stå i ett hav med getingar? Hundmaten är inte torrfoder. Stå i hundmat. Alltså bara stå? Eller vänta, va? Bara stå i hundmat eller stå bland getingar? Vi ska se. Nej, äta hundmat var det. Äta hundmat eller stå i ett hav med getingar. Alltså hur mycket vegetarian jag än är så är jag ju allergisk mot getingar. Så jag hade ju föredragit att äta något och sen kräkas upp det än att dö. Jag tror faktiskt att det är ett rätt bra alternativ för dig. Det är ju lite pest eller kolera, men jag menar, om man vill överleva så får man väl göra det som krävs. Mm. Man måste äta stor hundmat för att livet ska bli bra. Ja, men lite så. Ja, hon har ju inte specificerat där hur mycket. Så nej, att men lite så. Och getingar, det är ju liksom plural. Det är ju minst två. Och det är ju dödligt. Det är ett hav här, så att det blir ju många liksom. Ja, men då så. Vi var överens. Nästa. Lunch eller middag? Alltså, jag är ju en dålig människa. Jag äter typ en gång bara. Det är inte ja, så att jag äter alltså, brunch, alltså. Men du... Ja, men jag skulle nog säga lunch. För det är mitt på dagen. Och jag tycker att det är roligare mitt på dagen än på kvällen. Mm. Ja, men på kvällen vill jag typ äta så här snacks. Inte ja, mat. Men exakt. Ja, men typ, min jag kommer... hals håller på. Hör du? Nej, jag hör den, honom den inte. Den vill prata. Den vill låta som en murloc. Jag har blivit smittad av Hedda. Vad är en murloc? Men det är lite så Ivov. Jag kan visa dig sen. Jag ska visa dig en video hur hon låter så kommer du förstå varför det är kul. Jaha, okej. Okay. Då förstår jag. Okej. Okay. Choklad eller chips? Choklad. Ja, choklad också skulle jag säga. Fast det är också så här periodare. Nej, man fick inte utveckla. Det var ju det spela poängen med det här. För att clarify. Det. Nej, det här är omöjligt. För att clarify. Ja, vi har skickat in, eller lagt upp, att man ska skicka ja eller nej frågor. Eller så här, antingen eller. Precis, this or that. Men, och det är ju för att vi får inte utveckla våra svar. Och det är ju inte vår starka sida. Nej. Ja, det är inte vår liksom, grej. Så att ja, det är det som är premissen i alla fall. Nu ska du svänga ner i havet. Jag tänkte, vad gör du? Springer du alltid där? Har ingen sagt att du kan springa nere? Jo, men så men såg jag att du svängde, så då kändes det bra igen. Ja, jag missade den lilla detaljen här. Okej, okay, då ska vi se. Norrland eller Skåne? Det är jättekonstigt om man inte får utveckla. Och var det inte jag vill berätta varför. Nej, vi får inte. Det är bara att säga det. Skåne. Ja, jag säger också Skåne. Vi får prata om varför i en annan video helt enkelt. Ja. Vi får komma tillbaka till den här. Vi får göra en del två och så kan vi bara sitta och utveckla våra svar. Den hade blivit 2 timmar lång. Exakt. Ska se. Kommentera oh om ni vill ha del 2 på Odds videopods kanal. Exakt, så får vi helt enkelt se sen. Jag fixar videoidéer till dig. Titta, jag är ja, bara kolla, det är så vänligt av dig. Vi ska se, jag måste bara kolla in dig. Vi fortsätter. Så, ursäkta avbrottet nu. Nej, men vad fan, du hallå där. Jag ska till Veldel och sen tänkte jag kolla vad det är för druidgrejsar. Om det är något som är roligt tänkte jag göra det så att jag får lite XP till hästis. Jag tänkte försöka levla den här så mycket som möjligt eftersom det kommer ju en ny nästa vecka. Mm. Och sen så har jag en fågelhäst också. Blir det nästa vecka eller blir det veckan efter det? Jag tänkte om det är födelsedag i 2 veckor.
Nej, men det måste, du var, den skulle väl komma 7 oktober? Det var väl 1 oktober igår, var det inte det? Jo, det andra är då. Det låter logiskt. Ja, men då är det ju logiskt. Okej, okay, nästa. Mm. Vår eller höst? Vår. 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 Inte hår eller höst. Vår. Jag har bara tänkt på vår hela morgonen på den här videon. Jag säger höst. Alltså jag också höst. Jag hoppas jag häst, jag menar höst. Jag säger också höst, storklart. Och nu är det våran, jag tror att vi kommer vara ganska överens på den här frågan. Häst eller ponny, SSO? Varför svarar du inte på en gång? Ja, men jag funderar. Nej, nej, du, det finns. Jag måste utveckla. Nej, nej, du får inte. Du får inte. Jag har hela kroppen. Nej, men du får. Nej. Ah! Jag måste säga häst, men det gör ont. Åh. Oh. Shame. Men min starthäst då? Ja. Det är... Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Varför slutade du följa mig på Instagram och tog bort mig som vän på Starstable? Det är roligt. Blockat mig på Facebook nu. Fan, ja. Alltså... Oj, nu kommer min grej här. Din grej? Vad gör du? Jag gör grejer. Okej. Okay. Mm. Nej, men det är inget speciellt. Nej, jag kollade bara ljudet en gång till. Om det här nu kommer ut och det är bara jag som pratar, då får vi göra om det här, men det vet du. Ja. Och då får vi utveckla. Får vi? Ja, den gången får vi utveckla. Vi gör en sån kompromiss. Att det inte funkar. Nej, så får vi utveckla sen. Okej, okay, nästa. Jag missade den där. Okej. Okay. Islänning. Du svarar inte ponny eller häst. Ja, det är för att alla vet vad jag svarar. Och du, din svikare. Ja, men min starthäst då. Man ja, har men... räddat Jorvik jättemånga gånger. Men han om är, din start... Om... speciell, han kan flyga. Ja, men om vi säger så här då. Om du kunde ändra din modell på starthäst till en ponny, skulle du göra det då? Det känns jättefel. Det var inte min fråga. Skulle du göra det? Inte till någon av de befintliga ponnyerna som finns nu. Nej. Nej, nej, men alltså bara modellen. Alltså inte färger, ban eller någonting, nej, utan alltså, bara liksom komprimera honom. Jag vet inte, men alltså jag skulle inte han... Det är ingen av de modellerna som finns i spelet nu som jag tycker skulle kännas rätt som min starttest. Alltså när jag tänker på min starttest så tänker jag liksom så som han ser ut nu. Mm. Mm. Gjorde det ont i din själ när de uppdaterade startisen? Nej, jag tyckte faktiskt att de uppdaterade den på ett bra sätt. Jag tyckte att den blev fin. Mm. Han är väldigt allroundig liksom. Ja, men han var liksom lite, du vet, en lite så här klumpig tonåring som inte riktigt hade hittat sin stil. Och sen så bara bam, glow up. Ja, det är sant. Det, är det sant, var det sant. Som hände. Very och vet true. Vad jag ska göra? Nej. Jag ska göra orienteringen. Oh. Jag ska göra alla, är det du som är där uppe och ränder? Nej, jag är vid trädet. Jag såg någon springa på en skimmel där uppe i skogen. Men vänta, jag kollar inte vart alla... Det är det inte jag är här. Vad var vi ens på för fråga? Islänning eller fjording? Fjording. Ja, jag säger också fjording. Inte utveckla. Okej. Okay. Häst eller ponny IRL? Ponny. Ja, jag måste faktiskt nästan kanske säga häst. Jag är ledsen. Ja, men alltså man är ju lite partisk. Ja, men man måste ju vara lite partisk faktiskt. För att det, skulle jag ha en ponny, då skulle det vara ponny. Men nu har jag faktiskt en häst. En väldigt stor häst, så att jag måste säga häst. Jag hade kunnat komma undan om han var mindre. Men nu utvecklar jag! Åh! Oh, stoppa mig! Okej. Okay. Thailand. Stopp mig! Thailand eller Hawaii? Du får inte utveckla. Hawaii. Ja, jag ser också Hawaii. Men jag får inte berätta varför. Jag tänker fråga dig sen. Ja, det är bra. Men jag kommer att glömma bort, så jag kommer inte alls fråga dig. Men jag kommer tänka att jag ska fråga dig tills jag glömmer bort. Ja, men det är helt det är godkänt. Nu ska vi se. Va? Vänta, jaha. Gud, hon läser den 2 gånger. Jag antar att det menas västernridning eller Islands hästridning. Västernridning. Jag kan
Åh, nej, jag får inte utveckla. Fasen. Jag säger Island. Och jag får inte säga varför. Västra ridning på en islandshäst. Oh, eller islandshäst ridning på en västernhäst. Då jävlar. Oh, tölta barrel race. Okej. Utsläppt man eller knoppad? Utsläppt. Knoppad. Dun, dun, dun. Battle of the hairstyles. Okej. Okay. Åh, oh, här kommer den. Äta en fladdermus eller en spindel? Vet att det är äckligt, men det ska vara svårt också. Vad sa du? En spindel. En spindel. Gud, vad lätt du svarade på den frågan. Jag... Alltså, om man inte ska utveckla redan... Alltså, jag tänker att en spindel... Det står inte vilken storlek på spindeln ska vara. Hade det varit... De ska vara exakt lika. Det är ju visst du som är och kuta. Jag såg dig och såg nej! Inte du. Nej, jag... Du anklagar mig för... Alltså, en spindel och en fladdermus i exakt samma storlek. Då hade det varit svårare. Mm. Men jag tänker en sån här liten, en liten pluttig spindel. Ja, det är sant. Den ja, kan men man ju inte säger... svälja ner med ett glas vatten utan att märka att man äter den. Ja, det har vi säkert redan gjort. Så att jag tar också spindel här, det blir jättebra. Okej. Okay. PS of Sweden eller Equestrian Stockholm? PS of Sweden. Jag tror... Jag vet faktiskt, jag vet inte. Vad sa du? Jag vet inte. Jag sa att jag vet inte! Vad trodde du att jag sa? Jag tyckte du sa det helt annat. Berätta nu, var inte blyg. Nej, jag kan inte berätta, jag kan skriva till dig. Okej. Jag ska till Sydhoven. Samla irrblås. Ja, nu vet jag vad du tror att jag sa. Jag tror... Nej, jag vet inte. Vänta, vart ska jag? Jag har glömt. Det var inte det jag sa, okej? Okay. I swear, det var inte det jag sa. Eller? Nej. Okej, okay, om jag inte får utveckla så säger jag... Är vi fortfarande på samma fråga? Ja, för jag kan inte komma... Jag kan inte... Oh my god, jag säger också PS. Okej. Okay. Läsk eller... alltså läsk slash dricka eller energidryck? Läsk. Energidryck. I am a little bit ashamed. Men man får ju inte utveckla! Men... Men det beror på när man, hur man ställer frågan. Ja, det gör det faktiskt. Alltså typ om någon frågar mig, vill du ha läsk? Vill du ha en... burk kall cola zero eller en burk monster till din middag, då tar jag ju läsk. Men om jag ska sätta mig vid datorn och bara alltså, dricka något som är gott, för jag gör ofta det, alltså istället för, alltså, eller istället för, men jag typ gillar att dricka saker mer än jag gillar att äta saker. Ja, ah, du menar så. Alltså, då hade jag ju, alltså bara för att det är gott om jag inte är så här, alltså om det inte är till maten eller om det inte är för att jag är jättetörst, utan jag bara vill sitta och dricka något för att det är gott att dricka en monster, för att jag är en dålig människa. Ja, men det får man vara när man är vuxen. Ja, men det är lite, men alltså jag känner lite, jag åt nu mina rostade bröd med sylt på och drack en monster till. Så att jag ska inte säga, jag är en hycklare. Jag tycker om att... Men jag menar om du så här, ja, men jag tänker att du och jag ska äta middag tillsammans hemma hos mig och jag har gjort mat. Alltså det är så här, alltså inte typ en billig pizza jag har värmt i mikron, utan det är faktiskt en måltid, ja, men en middag, med typ liksom, grönsaker och allting och bröd till. Alltså då tar jag ju hellre en läsk. Till mat, ja. Alltså till min mat. Men om jag det bara är för att dricka det för att det är gott, så tar jag ju en monster. Därför så skulle jag nog svara läsk, för att det funkar typ till fler. Men förstår du vad jag menar? Ja, det funkar till fler alternativ liksom. Mm. Ja, men då, ja. Nej, jag tar fortfarande energidryck, because I'm an adult. I can't stop. Utvecklade okay. Vi precis. Ja, det gjorde vi. Shame on us. Jag vet, det går ju inte. Jag kan bara tänka på Halt fast när han går och bara shame. Ja, shame, shame, shame. Okay. Nu ska vi se, var skulle... Vad heter... Varför är jag... Hallå? Jo, Hillcrystal skulle jag till. Jag ska rädda de pandariska varelserna. Åh, de är pandoriska. Så söta. Ska du till Solholmarna? Ja. Jag med. Men jag ska stänga en spricka. Oj, oj, oj. Ja. Jag gör båda mina uppdrag här. Oj. Nu har jag blivit så van vid dem, så nu gör jag dem bara.
Jag är ju klar sedan ganska länge tillbaka, men jag gör dem när de är det roliga och det är ju XP-hästen liksom. Ja, men det är jättebra. Jag gör dem för skojs skull. Ja, men de ger ju mycket XP, så var det något liksom. Okej, hus eller lägenhet? Hus. Ja. Jag säger lägenhet. För att, ja. Jag har inte så mycket annat att jämföra med. Jätt. Men alltså, mitt drömboende, skulle det vara hus eller lägenhet? Ja, det skulle vara hus. Tror jag. Det är så olika man ställer frågan med, för kan du bo, bor du i hus eller lägenhet? Vill du bo i hus eller lägenhet? Jag har du mest i hus eller lägenhet? Jag skulle vilja bo i ett hus som ser ut som en lägenhet. Does that make sense? Why though? Ja, men för att jag gillar inte många våningar. Ja, du vill ha en enplansvilla? Ah, ja, kolla! Precis, en sån! Ja, exakt. Jag tänkte typ att du skulle ha ett helt lägenhetshus för dig själv. Ja, skulle nej. Du skulle ha en lägenhet och du bara, det här är mitt hus. Här är min... Ja, men jag skulle tycka att det var lite jobbigt att bo i en herrgård som du gör. Nej, men jag bor ju inte i en herrgård nu. Du och ditt mansion. Kollade väl upp vad kriterierna för att något skulle räknas som en herrgård var förra gången. Ja, och du gick väl igenom det, va? Du och dina spiraltrappor. Du är... Jag har en trappa i mitt hus. Ja, det är det spiral. Nej, det är det inte. Den är rakt och rakt upp. Jättelätt att dammsuga. Så och minst 5 meter bred. Nej, den är... Och så har du Harry Potter under trappan där. Nej, jag har ju inte det. Men jag har dock en sån skrymsel under trappan. Tänk du får sova där på Halloween. Ja, det är mitt rum. Vad bra. Vad skönt. Ja. Då har vi löst det. Det är ledningen och Odd. Alltså, det går att lägga in en madrass där. Jag känner ju att det här är ju skapat för mig. Nu vill inte min kamera zooma in igen efter att jag har sprungit in i den sprickan här. Jag mår lite illa. Du ser jätteroligt ut. Du får ha det så nu för att du säger att jag har varit med sen när det inte är sant. Ja, det måste vara karma alltså. För nu... Det är därför något svart. Det är ett får. Oh my god, den är liksom helt... Minns du när fjärilarna var buggade på Sydhoven? Och det såg ut som att de var brända. Det är ett sånt får nu. Det var ingenting, det var bara svart. Åh nej. Stackars fåris. Vad händer nu då när jag rider in i nästa rosa här? Kommer det... Nej, men så missar jag den. Jag tänker bara att fåret ska komma och skrika. Han är ju arg nu. Det var du som jinxade honom. Va? Ja, du jinxade honom när du sa bä i början. Nej. Du får inte anklaga mig för fårbränneri. Nu har min kamera zoomat ut ännu mer. Det är kaos. Det är kaos, vänta. Alltså jag springer in i de här grejerna hela tiden. Jag är jättedålig på det här. Jag har ingen rutin längre. Åh nej. Men alltså alla rockar bara flyger åt alla håll. Jaha, du skulle ta det. Och jag blir påkörd av den här. Jag vet inte ens vad det är, men den jagar mig. Det är sjukt oförskämt. Ja, faktiskt inte så trevligt. Ah. Jag fick alla rockar så här. Man är så lätt distraherad. Ja, de är så jävla gulliga. Jag blev förtaggad, jag väckte min katt, han blängde på mig. Han bara, tyst. Excuse me. Alltså nästa fråga. Här måste vi få utveckla, för det här går inte annars. Hovslagare eller veterinär? Va? I can't do without the... Nej, men lite så. Alltså, om det är att jobba som något av det så hade jag valt veterinär. Ja. Men om man bara fick välja en, då hade jag väl valt... En veterinär med typ hovslagare kompetens. Ja, men lite så. Ja. Jag menar, alltså... Ja. Nej. Nej, den var... Alltså... Jag behöver ju båda, så att jag menar... Ja, det kliar i min snok. Är din snok? Ja. Är det din viner det, eller? Jag blir fysiskt sjuk av att inte få utveckla mina svar. Ja, jag känner faktiskt att det kliar lite i själen. It's terrible. Okej, nu måste jag... Du sa i själen, va? Ja. Okej, bra. om det får dig att sova gott om natten så gör jag väl. Vänta, jag håller på... Jag tänker på vart det kliar på dig när jag ska lägga mig och sova. Jag bara, vart kliar det på Odd nu? Då ska jag klia tillbaka. Och så har jag en fotodocka vid min säng som ser ut som dig. Alltså petar på ett specifikt ställe, typ så här mitt mellan skulderbladen långt upp så att du når från något håll. Din röv. Nye, nye, nye. Tänk om sånt funkade. Tror du sånt funkar? Ja, kanske. Jag hoppas ju typ att det gör det. Ja, skulle inte det vara lite coolt? Va? Men det var den där som du delade i gruppen. Men var det du sa... Var det inte du som delade den? Eller du sa att det var någons i klubbens? Var den där voodoo-fjärilsjäveln som någon delade i klubbchat? Mm.
Alltså vi delar 1000 saker varje dag. Ja, men det var något, det såg ut som en, det var en voodoo-docka någon sålde för typ 3000 spänn. Jaha, jo men det var nog jag tror jag. Jag vet att jag såg den i alla fall. Det var en så här vanlig loppissida, det var jättekonstigt. Ja men jättemärkligt. Och du sa att det skulle passa någon, men jag kommer inte ihåg vem. Mm, jag tror jag tänkte på Laila och hennes insekter. Och... ja, det var nog säkert det. Lilla Laila. Tänkte jag på nu. Jaha okej, okay, nu nästa här då. Nu byter jag fil här, det kanske går bättre att läsa samtidigt. Ah! Vilket konto, det här är ju ingen this or that, men vilket konto hade ni helst spelat på om ni behövde resten av, nu dog jag, resten av ert liv, Jannis eller Odds? Alltså, behöver vi dela konto då eller? Jag vet inte. Jag hade ju spelat på mitt eget. Och jag antar att du hade spelat på ditt. Mm. Det känns väl logiskt, eller? Ja. I'm not sure, jag förstår inte riktigt frågan. Jag tror inte vi behöver utveckla den heller. Ah! Och nästa hoppar jag över, för den var opassande. Kaffe eller te? Te. Kaffe. Bara få ha en häst och massa olika outfits eller samma outfit och massa olika hästar? Samma häst, olika outfits. Ja, oh, same. Håller med. My god, the opportunities. Starties. Då har du haft din starties. Mm. Starty baby. Man hade frus i Dinodalen och så vi får inte vara där så ofta. Nej men, åh gosse. Okej, vara ledsen eller vara arg konstant? Vara arg? Ja, alltså, not to be that guy, men det är typ, that's like right now. Nej, jag hade också varit arg. Inte, alltså det är lite pest eller kolera, men jag hade då varit arg. Båda tar så himla mycket energi. Ja, oh, verkligen. Jag känner typ att samtidigt om man blir, alltså, jag tror det att när man är arg hela tiden så blir man då ledsen till slut också. Så att... Ja, men precis. Och det jämnar ut sig. Blir man ledsen, då blir man till slut förbannad på att man är så ledsen hela tiden. Så jag menar, this all gonna work out. Karo. Undvik skuggorna. Okej, jag gör väl den också. Oh, men då kommer jag ju inte kunna läsa något här, vänta. Jag tror på dig. Okej, okay. Nej men nu kommer det här. Flingor med mjölk eller flingor med vatten? Mjölk antar jag. Ja, jag säger också mjölk. Eller yoghurt. Nej men gud! Äta 3 kattungar eller äta ditt ben? Här måste vi få utveckla. Nej, usch. Nej, den var jätte... Ah, nu dog jag. Jag orkar inte med den här. Den var jättehemsk. Jag skulle äta mitt ben. Ja, men lite så. Rädda kattungarna. Okej. Okay. Aldrig mer få hoppa eller aldrig mer få köpa något i spelet? Aldrig mer få hoppa. Ja, oh, verkligen. Fan, får springa runt hindren och klättra över. Ja. Tänk dig den animationen. Hästen bara... krälar sig över bara... Vart är du på väg nu? Jag ska till Mario. Men vi har gjort den redan. Har vi? Ja. Vi gjorde ju den på din förut. Just men vi har inte varit i Jarlaheimen. Nej, där har vi inte varit. Vi åker till Sandfieldgården. Med den där jäkla Filip. Åh, oh, vi hatar honom. Okej. Okay. SSO eller WoW? WoW. Ja, jag säger SSO för att jag spelar inte WoW. Det ska vi ändra på. Ja, vi höll ju på där ett tag, men min dator funkade inte när jag hade laddat ner det. Den blev så jävla långsam. Jag måste ha en bättre dator innan jag ger mig in i det här, tror jag. Men har du laptop eller stationär? Stationär, men den är bajsgammal. Men du får ta med den hit på Halloween så kan vi pilla lite. Oh my god, men den har ingen baksida. Det behöver du väl inte. Varför ska du ha det? Nej men den, alltså, det är lösa delar överallt. Det är lite som ett operation. Ditt chassi är alltså inte helt. Nej. Det går nog att lösa. Då ska vi se. Ja, kommer höst eller vår igen här. Okej, den här frågan var ju inte riktigt någonting heller, men skulle ni vilja leva helt ensamma resten av era liv? Nej.
Va? Det är nog en ja eller nej fråga. Skulle ni vilja leva helt ensamma resten av era liv? Nej, det vill inte jag heller. Jag tror inte, där behöver vi inte utveckla dock. Kolla vilken grej. Men det beror ju på. Va? Om det är typ bara leva med massa, om jag får välja att antingen bo i en by med bara rasister och homofober och så här, ja men du vet så här, tokreligiösa människor. Mm, kult. Ja, eller bo ensam. Då hade jag ju valt att bo ensam. Ja. Nu utvecklade du den här ändå. Nej, den här kunde jag... Jo. Jag utvecklade inte, jag bara förklarade. Nej, klar. Du... Den här hade kunnat vara jätteenkel. Du får inte skälla på mig när min födelsedag. Igen! Du, ja. Det är faktiskt Star Stables födelsedag. Inte idag, det är jag. Hela tiden. Gud vad gammal du börjar bli. Jag säger ju det. Och sen är det heller på för att jag kommer ihåg så är jag ju jättegammal. Men det måste vara därför. Vart är du någonstans? Gammal, så jag glömde bort att vi inte fick utveckla. Ja, jag gjorde Vixalets tävlingar. Ja, det är jag med. Men var är du på den? Jag är hos Barbara. Barbara. Det är för det. Barbara. Okej. Okay. Barbara. Repgrimma eller träns? Träns. Träns. Det här var till mig tydligen. Sneaky Dragons eller Ecological Ladies? Och här känner jag att jag måste utveckla. Annars så blir det ju jättehemskt. Nej, det om vi säger... Jo, men, du... men jag fick skäll när jag gjorde det. Nu är det min namnsdag. Jag väljer i alla fall Ecological Ladies. Ja, det är bra. Ecological Ladies. Det var så vi... Det var så vi uttalade förut, Ecological Lelis, för att ingen kunde säga det snabbt nog. Ah, mamma sita! Nej, det är inte. Jag vet inte, jag kanske. Det kanske visst är det. Det kanske är min namnsdag idag, vem vet? Ifall det skulle råka vara din namnsdag. Oh, tack så mycket. Nu är det någon Gud. Som kommer säga, ah, fast det är den här personens namnsdag idag. Grattis till den personen då. Ja, precis. Ja. Och sen så beror det på vilken dag man tittar på den här videon, för då kan det vara din namnsdag. Så grattis på din namnsdag. Kolla ja, vilken grej. Ja, du har säkert också namnsdag. Nej, men någon mitt andra namn du... har ett namnsdag. Ja, men ett då så, då. Ett namnsdag. Ett, bara ett. Ordet, okej, okay, ordet namnsdag har precis förlorat sin betydelse för mig. För nu har vi sagt det för många gånger. Men som svar på frågan. Ecological Lilies kommer ju alltid vara nära min själ. För att det var ju min egen klubb. Så att den, och den finns ju fortfarande kvar på Marshmallow Clouds. Så att den finns ju alltid i mitt hjärta. Men för framtida utflykter så är det ju Sneaky Dragons. För att här har jag hittat en andra familj. Och Ecological Ladies har ju också varit en samlingspunkt. Och vi har hittat bra kontakter och bra vänner och så. Men det är lite skillnad på klubbarna. Men jag kommer inte välja någon av dem för att de har lika mycket kärlek i mitt hjärta. Så säger jag om det. Och du valde ju Ecological Lelles då, så det var bra. Gamla eller nya SSO? Men alltså det beror också helt på vad man menar. Ja. Allt det gamla, alltså om det är allt det gamla så säger jag ju nya. Men om det är allt det nya liksom och inte, då säger jag ju gamla. Ja, men alltså, så svaret är gamla. Jag vet inte. Det får bli det. Det är också en definitionsfråga. Men vi säger gamla då. Då blir vi alla nöjda i själen. Aldrig mer få läsa eller aldrig mer få lyssna på ljudbok? Alltså aldrig mer få läsa en bok eller aldrig mer få lyssna på en ljudbok? Ja, precis. Då hade jag valt aldrig mer lyssna på en ljudbok. Same. Jag menar, om det aldrig läser överhuvudtaget, då är man ju körd. Så att jag menar, det specificerar men faktiskt inte bok här, utan det står faktiskt bara aldrig mer få läsa. Så att, om nej, det är... men, hallå, du där, nu gick det lite fort i din bil här. Men, nej, men jag är jätteledsen, men en gång så fick jag göra antingen eller och välja ett, och jag valde aldrig läsa, jag kan inte läsa vägskyltarna. Jag kan inte läsa det mer, ursäkta mig, men var är du någonstans? Jag? Mm. På paddocken. Du sprang utan mig. Nej, men jag tänkte att vi har pratat. Skam över dig, skam över din familj, skam över din ko. Oh, jag kommer. Okej. Okay. Tog du och vänta på mig? Ah, ja. Vad gullig du är, men jag sprang för livet. Och du? Ja. Ja, vi behöver inte utveckla det heller. Okej. Okay. Vadå en åsna? Jag har redan tagit den här åsnan, varför säger du något med att jag vill vara med den?
Ja, det är en kompis till dig. Jag Du tog ju den behöver med inte dig vara rädd och för mig. med... Jag tog ju den med dig, Ja. Olivia. Men han ville ha tillbaka mig. Men jag är här igen. Okej, Alltså jag nästa. vill ha åsnor som springer med hästarna. Oh. Bebisåsna eller storåsna? Var det frågan? Nej, det var inte frågan. Frågan är, har du blivit dumpad någon gång? Ja. Ja, jag med. Det behöver vi verkligen inte utveckla. Nu går vi vidare, hej då. Oj, Trump eller Biden? Det är ju verkligen pest eller kolera, men allting förutom Trump skulle jag säga, så Biden. Ja, jag antar det. Eller? Det kanske inte är så. Jag tänker att det kan ju bara bli värre. Så att det kanske är bäst med Trump. Jag vet Även inte. fast it hurts my soul to say it, men kan man backa in i kontroller fortfarande? Ja. Åh, tacka gud. Men du, jag ställer mig och väntar på dig som den bra vän jag är. Ja, gud vad vänligt. Okej, nästa fråga är åsna eller ko? Åsna. Åsna. Behöver inte utveckla. SO eller NO? Så. SO. Gud vad, nu har vi flow här. Ja. Ja, den här blir ju kul. Aldrig mer får jag äta kött eller aldrig mer får jag äta grönsaker. Den är ju Aldrig svår mer för dig. kött. Ja, den var ju jävligt jobbig för dig. Jag tar nog faktiskt aldrig mer får jag äta grönsaker. För jag är ju faktiskt väldigt mycket kär i kött. Wow, aldrig mer få gå till jobbet eller aldrig få gå ifrån jobbet. Allt vi får gå till jobbet. I don't know. Ja, men Jag alltså, tror du är fusk. lite ja. Ringer. Jag tänker, du kan ju så här typ, men jag vill inte göra en liten mysig bodel i en box. Och du är ändå Ja. på jobbet, du har din häst och allting. Exakt. Så jag menar, jag skulle, nej, det blir nog aldrig mer få gå hem från jobbet. Det måste bli det, för att jag tycker om mitt jobb. Så att jag har inget emot att bo Men det där. är väl bra. Ja, så, det är så det ska vara. Det är så man ska känna om sitt jobb. För då vet man att man har det bra. Så. Okej, Såg det där. aldrig mer få rida. Eller aldrig mer få äta godis. Aldrig mer får rida. Ja, aldrig mer få rida här också. Det är inte hela livet att nej. Spö eller sporrar? Sjö? Spö! Spö, okej. Spö. Man får inte utveckla, men jag väljer sporrar. Har du någon gång somnat på en lektion? Ja. Nej. Inte vad jag kan komma Eller på. Har jag gjort det tveksamt. så så sov jag väldigt skönt, tror jag, för min sikt. Ja, men jag, precis när jag vet att jag har somnat, det var väldigt skönt. Det var inte länge, men inte hela lektionen, men man liksom lyssnar på, typ om man tittade på en film eller en dokumentär Ja. och så var man lite så här. Så det erkänner jag att det har jag gjort, ja. Vara Alex för en dag eller vara Lisa för en dag? Vara Lisa. Jag hade också valt Lisa på den tiden i Starshine-spelen. Jag hade inte valt Lisa nu, som de har utvecklat henne nu. Jag tycker inte om hur de utser till Alex. Nej, inte jag heller. Jag tycker bara hon är bölig och tycker synd om sig själv. Ja, Sorry, sorry. hela tiden liksom. Och sen, ja men det värsta jag vet, det var under, jag tror att det var hon Helena, Helena, Helena. ja, som skrivit böckerna, som satt i någon intervju med Star Stable där de bara säger, ja, Ann har ju alltid varit ledaren i gruppen. Och man bara, men nej, sen när då? Men alltså jag måste säga att jag älskar Helenas Ann. Men jag i Star Stable tycker jag att man får typ inte. Alltså det känns som att hon är så utanför de andra. Ja. Liksom, ja, nej, jag vet inte. Hon är, men för det är det, jag, alltså det blir för stor kontrast för Jag mig. tycker bättre om Helena Södersryttare än dem i spelet. Jag har sagt det! How dare you? Nej men alltså, jag förstår vad du menar. Men. Det känns som att hon har gett dem mer personlighet. Ja, gud, och det har hon ju. Det har hon ju verkligen. Jag spelade om Star Shine-spelen och jag bara, hur fan är Ann ens en del av det här gänget? She's a bitch!
Men det var ju också lite så här, alltså även när jag läser böckerna så är jag så här, fast Ann är ingen ledarkaraktär. Utan nej. I böckerna så, så är det snarare Alex eller Linda som har en större roll. Och det är jättekul att Linda har fått mer plats också. Hon är inte bara bokmalen liksom, utan hon får också en riktig personlighet. Men att påstå att Ann har varit ledarkaraktären och teamet har känt sig splittrat för att deras ledare är bort. Alltså det är så jävla mycket bullshit. Det är så här, vem var nej. Det som påstod det? Helene! Ah, om det var som hon hette. Det är jättekonstigt. Alltså jag har verkligen inte alls fått den uppfattningen. Nej, eller jag vet faktiskt inte om det var Helena, men det var någon i Star Stable-teamet när de höll på vid när uppdragen om att man skulle rädda Ann skulle släppas. Mm. Då hade de en sån här, när man ser skaparna sitta och prata, och då var det någon som pratade om att ja, men Ann har ju alltid varit ledaren i gruppen och de känner sig vilsna utan henne. Nej, va? Ursäkta? Sen när? Och det var så konstigt uttryckt, jag blev så himla sur, för jag bara, men nej. Nu gör ni saker som ingen har varit med på, tror jag. Jag ska se om jag kan hitta det klippet, för det var så jäkla konstigt. Mm. Okej, nästa. Att kunna flyga eller att kunna bli osynlig? Kunna bli osynlig. Ja, oh, jag vet inte. Jag tror flyga, faktiskt. Även fast jag är skiträdd. Det löser sig. Blir ni arga när folk kallar er för SD? Jag får panik på det. Så. Det är alltså ju en förkortning. Jag förstår faktiskt inte varför det är så viktigt att förkorta klubbar. Alltså klubbnamnen. Nej. Alltså fine om man har valt ett skitfult klubbnamn och tycker att förkortningen är finare. Absolut, kör med din förkortning då. Men jag tycker att vårt klubbnamn är, det klingar bra liksom. Det är inte något jättelångt. Utan det låter liksom, det är enkelt att säga och det, ja. Mm. Och grejen att vi har ju aldrig förkortat det till bokstäver, utan vi har ju bara sett, alltså vi säger ju sneaky om det är. Ja. Om man inte säger sneaky dragons, men alltså varför är det så svårt att säga hela klubbnamn? Jag förstår om det hade varit de som gör klubbar typ med ryska namn. Då hade jag väl fattat mer om de hade velat ha en förkortning. Men varför hela hetsen med att allt måste förkortas? Varför? Vad gör du med den här tiden som du sparar på att inte säga tre ord? Ja, men det är ju som, de förkortar ju allting nu för tiden. VGD. Eller, min personliga favorit, när man skriver IT istället för inte. Sparade du mycket tid på att slänga ut de här två bokstäverna, jävlar? Alltså, det får bara folk att se korkade ut, sorry, not sorry. Ja, men det, jag håller med. För det är så här, skriv bara ut det. Jag förstår inte varför det är... Jag ska skicka en annan video till det jag såg på TikTok. Så jävla rolig. Där är någon som säger, om man skulle prata i förkortningar. Och alltså den är så jävla rolig. Jag ska skicka den till dig. Okej. Okay. Ah! Jul versus Halloween. Jul! Jul! Ja. Halloween. Jag säger nog jul, för jag har aldrig firat Halloween. You're in for a treat. I know! It's gonna be amazing, I hope. Ja, men jag har aldrig liksom... Jag är inte så mycket för högtider i största allmänhet, men just Halloween har jag liksom aldrig uppmärksammat. Liksom. So it's gonna be very exciting. Okej. Gamla Tinker versus Shire. Tinker. Ja, Tinker. Shiren har inte åldrats väl, alltså. Fy satan. Den ser ut... Bra när den kom. Nej, men du ser den ut som... Ja, men jag vet inte, vad har hänt med mulen? Vad är för... Det ser ut som en valross utan tänder. Jag är så gammal, jag tappar sina gaddar. Jag tappar sina tänder. Den äter bara fiskpaté. Ska vi se. Pona! Sväng då för dig satan. Jag ska våga samtidigt så jag kan bli rik. Jaså ja, det är en sån. Ska vi se. Ja. Eller vadå? Nej men jag vet inte, jag läste samtidigt. En sån? Som tjänar pengar. Ja. Jag har inget emot det, man gör vad man vill med sin kropp. Håller på att Odd! Det var inte det jag menade, okej? Det var det visst.
riktigt. Ja, okej, det var det. You got me. Okej. Jag har faktiskt bara en kvar här. Jag har skippat några. Men, för det var många som var likadana. Men jag har bara en kvar här. Och den är nog ganska simpel att svara på. Tycker ni om att SSO kommer till mobilen? Måste vi svara ja eller nej bara? Ja, ursäkta mig. Vad gör du på den här sidan av muren? Jag sprang på muren, såg du det, eller? Nej. Men jag var jättekul, jag lovar, det var jättehäftigt. Ja, jag tror dig. Du är så häftig så. Mm. Nej, men vi täckte ju det här i din video. Mm. Men om man bara får säga ja eller nej så säger jag ja. Ja. Alltså om jag tycker om det. Ja, precis. Okej, har du någonting nu som du vill utveckla? Av det vi har pratat om hittills. Kan du ramla frågorna från början till slut? Nej, för fan. Om det är något som har hängt kvar i själen på dig som du känner att jag måste få försvara mig. Vet du hur mitt minnesspån är? Det är liksom bara boom, är borta nu. Ja, men det är för att du är så gammal. Ja, jag är ju så vansinnigt gammal. Du fyller ju år varje dag, så det är inte lätt att veta. Det får jag inte heller, så jag får inte vara snäll. Jag fick av Hedda och Kenny. Ja. Så söt att de köpte ett mount till mig på vad. Nej, men vad så ska jag inte ihåg exakt ordagrant bara vad, men jag satt där typ så här. Alltså så ska jag missade mina födelsedagar när jag förlorar hela tiden. Ja, det kan ju inte vara lätt. Nej. Jo, vi skulle utveckla Thailand eller Hawaii. Skulle vi? Ja, jag vet inte, du sa att du ville utveckla. Alltså jag har ju inte varit i Hawaii. Inte jag heller. Jag har inte varit i Thailand heller. Det är väl en ö, va? Det är inte. Ja. Eller? Thailand har jag varit i. Jag har inte varit i någon av dem, men jag tycker Hawaii verkar roligare. Ah! Riksknas, kom igen! Det var en lång utveckling. Ja, men jag kände att det var allt jag behövde säga. Av alla saker så var det det. Åh nej, någon har tagit bort mig som vän, för jag fick en vän förfrågan nu. Det var ju du som tog bort mig innan. Försök ja, inte, någon har tagit bort mig som vän. Nej, jag skulle aldrig. Jag skulle bara ghosta dig. För jag är ärlig i mina åsikter. Okej. Okay. Det är så jag... Ah, funkar vet du. Eller? Vad gör du i skogen? Men du skulle... Ja, jag kom på att plocka bildar, alltså. Ja, jag fick panik när du konfronterade mig, jag visste inte vad jag skulle säga. Jaha, du bara sprang. Ja, men då så. Bra. Det är synd om dig. Vänta, videon. Ja? Vänta, vi måste titta på det, du måste lyssna. Okej. Okay. Det är jätteroligt. Nej, okay. Vänta, fel app. Jag ska bara... har ljudet på, så tänkte du kan få höra samtidigt som mig nu då. Okej. Okay. Så du blir glad när du också hör det lilla bät. Okej. Okay. Jag ska bara hitta videon. Det är några stycken. Har du tagit bort den? Nej, där är den. Lyssna nu, det är ett litet får. Okej. Okay. Det är jag som får. Ja, det är sant. Åh. Han lät ju helt fantastisk. Jag måste överraska alla på TS för att folk inte lyssnar. Åh, ja. Han leder ett event. Så det är väldigt sant. Nej, men hallå, men vad är det? Stopp, vi ska ju avsluta. Jaha, jag tror... Vi skulle ju avsluta nu så bara. Vroom. Jag kom ju till dig. Jag kom ju till dig för att vi skulle avsluta här. Ska jag veta vad du tänkte? Ja, du ska veta hela tiden. Ja, det var i alla fall. Det var fler frågor som ni hade skickat. Men jag måste iväg och hoppträna min häst. Så jag hinner tyvärr inte svara på fler. Men ja, du vinkar, vad fint. Ja. Tack så mycket för att du var med. Tack för att jag fick vara med, det var roligt. Ja, det är klart. Och spring inte iväg här nu efter, vi måste ta en bild. Okej. Okay. Fan. Okej, okay. Puss och kram på er. Ja, men då så tar vi en till. Bye. Bye.